Hello everyone, it's Ben on the channel, and in this video we are gonna react Swedish comedian Johan Glans with English subtitle. Let's go, hit the like button, let's go. Slappnål! Nu efter förra gången jag var på Stockholm Live, så några dagar efteråt så kom det fram lite folk till mig på stan och sa, det är du från Stockholm. This guy not Swedish. This guy is English. Look at the accent. Live. Och så sa de allihop samma sak. De sa, fan vad kort du är. Short. Du ser längre ut på TV. Och det, jag vet inte, vad vill man att jag ska svara? Förlåt, jag ska bättra mig. The second times? The second? Fourth? Wow, so funny. Men jag är en liten räka, det är jag. Jag önskar att jag hade mer liksom pondus. Vet du, jag önskar vara en sån människa när jag kom in i ett rum att alla bara, han är här. Jag är som Darth Vader. Fy fan, varenda gång han kommer in i ett rum så har han en lång svart mantel som fladdrar efter sig. Och så spelar de den där musiken. Du vet den dom, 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 dom. Så skulle jag vilja ha det. Jag vet, en vanlig dag, man kommer in på pressbyrån så dom, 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 dom. Hallå, en festis. Dom, dom, dom. So impressive, the first time my reaction for this guy, Johan Glans, what an energy and what a funny. Oh, I will add my list. Folk har stått kvar, vilken kille! Men jag trodde han skulle vara längre. Jag trodde det var. Är det någon som har hört min Darth Vader-imitation? Ja. Bra, för att jag har gjort den ungefär 150 gånger. Jag tänkte jag ska pensionera den ikväll. För er som inte har hört den, ni kan göra det här hemma. Allt ni behöver är en tillbringare och mycket fritid. Okej. The force is strong with you young Skywalker. What a guy! We found a golden guy! Min andra favoritfigur i Stjärnornas krig, det är Chewbacca. Jag tycker han är så jävla intressant, för att hela hans språk, det är egentligen bara ett enda läte. Hela hans språk, det är bara... De andra förstår vartenda ord han säger. De är bara... kind of like a groove. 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 Guardians of Galaxy. Helt med på noterna. Han säger... Och folk... Va? Har precis han Leia blivit kidnappad? Och förd till Jabbas palats på ökenplaneten Tatooine. Och kaffet är slut. Herregud. What a guy, I like that man. Jag har märkt en del ålderstecken på mig själv nu på sistone som verkligen skrämmer mig. Jag var inne i affären häromdagen och skulle köpa godis. Så kom jag ut med en sån här påse Werther's-karameller. Det är som gubba-godis. Jag bara, vad fan, när hände detta? Va? Ett steget därifrån till bröstkarameller, det är jävligt gott. Och jag blev sådär förtjust i kaffe och kakor. På ett sätt som jag inte var för. Du vet, jag blir sådär glad i hjärtat om någon har med sig vetebröd. Jag var liksom, vetebröd, ja. På en torsdag, ja. Torsdag. Idag var det fest. Och tårta. Du vet, jag har börjat fråga, när jag är på fester, jag har börjat fråga efter tårta. Så blir det tårta? På begravningar. Blir det tårta eller? Jag bor i Stockholm. Jag trivs jättebra. Jag tycker Stockholm är en jättetrevlig stad. Det enda jag saknar här uppe, det är djur. Alltså hästar och kor och sånt där. Nej, men det finns ju ute på landet och så. Vill man se en ko i Stockholm, då får man åka in till Skansen.
Men det är inte samma sak. Vet du, de korna där, det är såna jävla citykor. Nej, men de har en attityd. Why? I don't understand this culture things. De bara glor på en så. Och de råmar inte ordentligt. De bara... Mu. My country is calls kind of like that. Mu. Mu. De tror de är något. Och jag märkte också sen jag flyttade hit att det finns en del ord betyder inte samma sak här uppe som nere i Skåne. Som grina. Grina. Jag är uppväxt med att det betyder skratta. Man skrattar riktigt gott. Här uppe betyder det gråta, eller hur? Så opposite. Ja. Första gången någon sa så till mig. Åh gud vad jag grinade när min hund dog. Din sjuke jävel. Du ska inte ha djur. Du ska banne mig inte ha. Ett annat ord, Coca-Cola. Nere i Skåne så har vi alltid en koka. Koka. Här uppe säger man en cola. Första gången jag kom in på McDonald's och sa, hallå, jag vill bara ha en koka. Nu är hon tjejen i kassan och bara... Mu? Nej, det sa hon. Good connection, man. Koka. Jag vill ha en koka. Jag hade lika gärna kunnat komma in och säga, hallå. Ingenting. Och jag var så dum så jag gav mig inte. Jag stod så här. This guy is so funny. I don't give up. I was just standing there. A koka, please. Okay. En koka, tack. Till slut så var det en kille bak vid pomfritten som skulle hjälpa mig. Så han sa, jag tror han vill ha en kaka. Och jag sken ju, en kaka, ja tack. Just det. Och en torsdag. Ja. What a connection, man. So clever. Jag har redan planerat mitt drömbröllop. Jag ser framför mig att det är en fin kyrka. It's a beautiful church. My bride is coming down. Kyrka. Och så min brud kommer gående. En vit klänning med en lång vit slöja. Två flickor går och håller den. Då spelar de brudmarschen. Vet du, dam, dam, dam. Och sen slår den om till dam, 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 dam. Och så kommer jag in med en lång svart mantel som hålls av två hookies. Och det är prästen är sådär lite jävligt. Marry this woman you will. Yes. Och då ska jag chocka hela kyrkan med såhär. No. I am her father. Bravo, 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 bravo. This guy is fire. This guy is fire. Thanks for watching, subscribe my channel, hit the like button and suggest me another different video. We definitely will react John Glenn's videos. And please suggest me Johan Glenn's video. And we will reaction for this. He get my up energy and he get my so much funny in here. I like that, this guy. Subscribe my channel, hit the like button. See you later.